välkomna till presskonferensen efter grundseriens sista seriematch mellan IFK Mariehamn och VPS från Vasa. Vi har båda lagens huvudtränare här, Jussi Nuorela från VPS och Jimmy Varg från IFK Mariehamn. 10 raka segrar, hur ser du på den här matchen, Jussi? Niin. No kyllähän sitten niinku tuli kova taistelu tietysti ja mikä tiedettiin, että se on selvä homma tiedetä, missä tilanteessa Mariehamn on. Ja, vaikea tässä nyt oikeastaan peli sillä lailla, että niin kuin lähinnä toi 10 voittoa putkeen, niin onhan se vähän hiljaiseksi vetää, että on ihan käsittämätön juttu. Että, jätkät on tehnyt niin uskomattoman duunin tässä näin. Sitä tietysti koitetaan jatkaa ja nautitaan niin kuin tilanteesta. Ei se nyt mun mielestä väärin ollut, että me voitettiin tänään. Kyllä me niin kuin tavallaan pystyttiin pelaamaan suht hyvin, niin kuin ehkä sanotaan nyt toi loppu parikymmentä minuuttia oli tietysti niin kuin yhtiölle painetta aika hyvin siihen, mutta että semmosia niin kuin ihan älyttömiä maalipaikkoja siinä ei ollut, että aika hyvin ja aika kontrolloidusti pystyttiin puolustamaan sitä ja sanotaan näin, että jopa se meidän kolmas maali oli kuitenkin lähempänä kuin Mifkin toinen maali. Meillä oli semmoisia hyviä vastahyökkäyspaikkoja, mistä meidän olisi pitänyt pystyä vähän paremmin oikeastaan niin kuin ratkaista se peli, mutta et sitä ei pystytty ja vähän oltiin heikkoa pallossa ja ratkaisuissa sit siinä, että sillä vähän turhan vaikeaksi mun mielestä tehtiin se, mutta hyvä semmoinen niin kuin puolustusvoitto tuohon loppuun niin sanotusti, mutta kyllä niin kuin Mariehamn niin vaikeaksi sen teki, että mun mielestä siinä on niin kuin kuitenkin aika hyvää laatua tuossa joukkueessa ja niin kuin hyvin pelaajia paljon, että ei se helpolla tule. Vähän kun oltaisiin ollut tehokkaampi, niin ehkä oltaisiin voitu tehdä maaleja vähän enemmänkin tänään, mutta toisaalta tehtiin kaksi pirun hienoa maalia. Se mikä tokat jakso puuttu, niin ei kyllä saatu sitä kolmatta. Ei saatu niin sanotusti tapettu peliin, mutta mun mielestä hyvä taistelu Mariehamnilta, mutta tässä on vähän se ero tietysti sit se, että kun toisella kulkee ja toisella ei, niin kyllä nämä tämmöiset matsit sit aika usein, niin kuin tänäänkin, niin kyllä se sitten meille käytetään. Ehkä i korthet översätta så var det en kamp, det väntade de visste IFKs läge och de visste att det skulle bli en hård kamp idag. Han säger också då att den här vinna 10 matcher på raken är en fin prestation som killarna, hans killar har gjort väldigt bra. I själva matchen så tycker han ändå att det är rättvist, eller att det är inte i alla fall orättvist att de vinner med 2-1. Han säger också att de kunde ha fått in ett tredje mål. De fick många bra kontringar. Att även om IFK gjorde det svårt för dem så lyckades man få ganska många kontringar. Där man hade läge att döda matchen. Jimmy? Ja, det fortsätter. Det är väl egentligen i första halvlek så det här, vi försvarar boxen eller bakrummet bakom oss 2-3 gånger dåligt. När man ser 2-1 målet så är det ju egentligen så att vi är 4-1 i boxen och alla stirrar boll och de sätter in 2-1 målet så att det är klart att fortsätter vi att försvara vår egen box på det sättet så kommer det vara väldigt svårt att vinna matcher på den här nivån. Sen är det också som typiskt när ett lag är, det flyter och det går så då går de in och det är 2-3 lägen i första halvlek som var det i slutet med är det Tehola Vale som har nick och kostas och så vidare. Någon av dem borde ha gått in i slutet av första halvlek tror jag för att vi ska ha haft energin då till andra. Sen stänger de av oss väldigt bra och försvarar lite mera klart och inte i andra. Och vi har väldigt svårt att hitta igenom så där börjar byta lite, gå med två anfallare.
för att försöka skapa någonting, men är det väldigt svårt att skapa riktigt bra lägen ändå. Så det andra halvlek var egentligen de stängde av och vi det här klarade inte av att skapa. Men i första halvlek så när spelet böljade fram och tillbaka som det gjorde en hel del, så där borde vi väl kanske ha gjort mer än ett mål vi också. Yes, hur ser du framåt mot de sista fem matcherna här i slutserien? Vi har mött Seinäjoki och VPS nu, så om det är några matcher vi får förlora av de som är kvar, så är det ju tack och lov mot dem. Så det som vi pratar lite där nere nu och som enda är att det som alla måste förstå där inne omkring som är att det finns fullt möjligt att svänga den nu, även om det blev till 5 poäng och det var 4 innan, så är det 15 poäng att spela om. Så att det gäller bara att förstå att det är de matcherna som kommer nu som är andra lag som sitter, om nu inte samma läge, men där nere i alla fall. Yes. Lycka till ni också.